Ah, Joakim Beijman? Ja. Känner du honom? Joakim Beijman. Ja, lite grann tror jag. Ja, men lite så känner jag honom. Han är på Sida. Är han på Sida? Ja. Men du har nog bäst att dreva. Du är 18 flickor öppna i Vårdlätten. Vad gör du? Jag får brev från honom bland annat till kanske att man ska säga. Ja, men vadå? De här öppna sig, hur stänger man dem då? Du tar till klick-knappen där. Ja. Och så får du min tecken med varje hand. Kan du bara stänga den? Ja, du kan stänga allting upp. Ah, ja, de bara fastnar där. Vad bra. Jag visste inte det. Jag stänger den. Längde men bra, där. Jag känner att han spelar lite utant och skit. Jaha, okej. Jocke Beijman. Han är skitkul. Jag visste kan man zooma ändå, men ska vi se? Ja, det får inte bara. Det fastnar dig lite, man kan läsa. Jag kan läsa. Den är helt kul. Jag kan läsa sånt på min telefon också som är någon två år äldre. Men det är ändå en lite stor bild. Så jag vill gärna som någon. Här kan jag inte sitta i lugn och där. Nu till och med. Nu är det så smått att det blir fortfarande skarpt hemma. Så det är så smått att det kan stå och läsa. Ja, jag kan. Jag kan väl läsa utan glasögon. Ja. Det här är en gammal polare till mig. Eller en mål. Just till Beijman. Det är lite att känna honom med. Mm, så blev ju min... Är det din säng, eller? Ja. Har ju gått wild. Hon är ju dum ut. Vad har vi gjort nu då? Hon har skrivit en artikel. Fast det är det han svarar på. Han efterfrihet för att han har ett chefredaktör. Hur har du som chefredaktör resonerat kring kolumnisten Elisabeth Höglis påståenden om att fattiga länder har fått biljarder i bistånd? Ja, just det. Ja, de har gränslöst fattigdom ungefär. Och så stilla i länder som egentligen går till rätt håll. Nu är ju dumt. Ja, jättekonstigt. Helt. Men det är så här typiskt liksom, journalisttyckande när man bara slänger ner någonting. Någon kolumn. Här är resultatet av vårt kemiska bistånd. Ja, jättekonstigt. Men han har sagt, han ska ju skriva sånt då. Han är också god. Yo te lo voy a buscar al piso, ¿sí? ¿Sí? Bueno. Casa de los chivitos. Parligueros.
igen. Vinter, vinter spinner, klättra upp för tråd. Ner faller regnet, spola spindeln bort. Uppstiger solen, torkar bort all regn. Vinter, vinter spinner, klättra upp igen. Ja, så var det. Ja, mormor har spindlar hemma. De trivs i friska hus. Ja.